Hej allihopa, god morgon. Ja, nu har jag ätit frukost och borstat tänderna. Jag går alltid upp klockan 7 oavsett om det är vardag eller helg. Det är något som jag bara gör, liksom. Och min frukost bestod av 3 rasker, antideppen, ett glas multivitamindryck. Förvånansvärt nog så blir jag faktiskt mätt på det. Liksom. Och efter jag har ätit frukost så borstar jag tänderna så det är bortgjort. Och efter det så brukar jag alltid, i alla fall på helgerna, försöka sova igen. Till ungefär 10 tider jag ställ. Även det har jag ställt alarm på. Det är 9:15. Det är en bra tid att sova vidare till. Och liksom. Och sådär. Så nu ska jag försöka sova vidare. Till ungefär den tiden. Så får vi se om vi lyckas med det. Så hörs vi senare. Ja, nu ska jag sätta mig en stund och se på YouTube-videos. Och vara softa och sådär. Ja, nu ska jag äta lunch. Det blir alltså färskbiffar med pommes frites. Dressing, vänäsås, pommeskrydda och vatten. Jag håller på att lyssna på en väldigt spännande ljudbok samtidigt. Så det här kommer bli väldigt gott. Ja, nu ska jag träna på cross-trainen i ungefär 40 minuter. För det är det jag orkar mera. Även fast jag är jäkligt trött och slut så vet jag att jag mår mycket bättre efter jag har gjort det. Och jag brukar lyssna på musik, eller lyssna, eller ha musik på under tiden jag tränar. För det tycker jag underlättar träningen något så oerhört mycket. Ja, nu är jag redo för att träna. Jag gillar den här sport-BH:n som jag hittade på Intersport. Och den sitter verkligen skönt på kroppen och den ger verkligen stöd och brösten. Och det var ett litet kropp som jag hittade. För jag letade som en galning efter en ny sport-BH som verkligen var bra. Och det kostade bara 300 kronor så det var som hittat. Tack Intersport. Ja, det går framåt i alla fall. Och jobbigt är det. Jag har just kört 20 minuter. Bara. Då har jag blivit kvar. Gå helt slut sen. Men det är det värt. Hejo, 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 hejo. Och så här mycket. Så här till displayen. Ja, bara. Så här kvar. Just nu har jag sakta ner, eller lagt ner på tempot. Jag bara kände att kroppen behövde det. Så nu ska jag snart köra upp det igen. För det är så jag tränar på crossfaden. Hårt, lätt, hårt, lätt. Då är det typ 5 minuter kvar. Yeah! Det är så roligt att träna! Nu är jag på väg och ska äta middag på ett relativt nytt ställe som öppnade förra året. Det heter Waffelställe. Jag har varit sugen på att det väldigt länge. Så det ska bli väldigt intressant. Och nu efter träningen så är jag väldigt, väldigt hungrig. Så
Det får man äta ifrån senare. Detta är stället jag ska äta på. Chubby Waffle heter det. Så det här ska bli väldigt intressant. Nu ska jag plocka ut diskmaskin. Diska. Och sätta igång tvättmaskin och plocka ur torrskåpet. För som ni ser så behöver det tvättas. Yay! Det är alltid lika roligt att göra det på lördag kväll. Men som sagt, var det något som måste göras. Äntligen dags för godis! Yay! De här är köpta på Lidl. De är väldigt goda tycker jag. För att vara köpta därifrån. För jag gillar så att pröva nya godisorter. Så jag tycker att jag absolut ska pröva de här. Och igår prövade jag de här. De var väldigt speciella faktiskt. Väldigt dyra. 35 kronor på den här förpackningen. Det är dyrt. Och en till variant. Också väldigt speciell. Så tycker jag att ni absolut ska pröva här också. Om ni är sugen på att pröva några nyheter. Så det var dagens tips från coachen. För att rengöra vår spisel, som jag gjorde nyss, så använder jag Fix Universal. Det är väldigt väldigt bra. Det är det bästa som finns, just därför att det är helt ofarligt på alla sätt. Då tar jag först ett tvättsvamp, gnugga liksom på alla eller på ytorna. Och sen tar jag en disktrasa som är halvblöt, inte förblöt men halvblöt som sagt. Torka bort från Fix. Jag torkar bort det. Sen för att riktigt få det skinande blanka, så använder jag det här. Det blir så skinande rent som det står. Så om du har en spisel, så rekommenderar jag starkt de där produkterna. Liksom speciellt den här. Därför att det kan använda för fler. Ja, fler ytor än bara spisel. Du kan använda det överallt i princip. Så jag tycker alla ska köpa det här. Och det är inte helt dyrt. Det räcker jäkligt länge. Det här är, köpte jag för jul typ. Och det är mer än halva burken kvar. Det är ändå aloe vera. Så som sagt, det är helt ofarligt. Så det är så jag gör spisellen. Ja, då kan jag gå i säng efter en väldigt bra dag, ska jag säga ändå. Jag har fått gjort mycket gjort idag. Så hoppas ni har haft en bra dag, så ses vi nästa gång.